Nu ska vi då fixa till de här play och pausknapparna. Vi har ju en spelare som fungerar alldeles strålande men vi behöver kunna starta och stoppa och pausa den här filmen så stänger den där och nu tar vi och fixar det. Först vill göra är att göra mig ett lager och det här lagret kallar vi för knappar. Det är nu i knapparlagret som vi ska göra det här. Jag vill rita det där så jag börjar med att zooma in den här ytan för det här uppe som vi ska ha våra knappar. Knapparna ska jag ta och rita själv och konvertera till symboler. Jag markerar en rektangel och ser till att vi har en mörkgrå färg på knapparna, ingen strokefärg. Och sen så tar vi väl och ritar en rektangel. Sådär. Det får bli första delen på knappen och sen så tar vi och gör en pausknapp som ska vara bredvid. Behöver inte rita dem riktigt exakt för det ska vi då lösa nu. Vi markerar. Ursäkta mig. Tar och låser tv-lagret så att vi inte råkar hamna på det. Vi markerar någon där och väljer align. Och ser till att ups, ni tar bort Align to Stage och trycker på Match-Height-knappen och på det sättet så blir de lika höga. Och sen så kan vi då Aligna dem på det sättet så att de landar och blir precis lika stora. kan flytta på den här lite grann också och nu har vi då en som ser bra ut så vi kan kopiera den där och klistra in den eller så kan vi ta och hålla inne Alt-knappen och dra den Sådär. Det blir bra. släpper vi där. Så. För att få till den här, att den ska likna en playknapp, så går vi upp och markerar den där Sub Selection-verktyget. Och så tar vi och drar i punkterna här så att vi får en playknapp-utseende. Så här har vi en playknapp och där det här ska bli en pausknapp. Dags att rita en stoppknapp här under. Stoppknappen kan se ut exakt sådär. Jag kan ta och flytta den så att den är lite mer i mitten också. Det här är ju nu bara ritade bilder men det här ska ju vara symboler så vi högerklickar på dem en efter en och säger Convert to Symbol. Kallar det för MC för Movie Clip och Play. Se till att registreringspunkten är i mitten på den här knappen. Vi markerar de där två. Högerklicka, konverter symbol och kallar dem där för mc pause, MC för movieclip. Slutligen tar vi stoppknappen och kallar den för MC-stopp. Nu är det här movieclips men det här måste ju vara... Eh, det här måste ju vara riktiga objekt så vi trycker på play-knappen och ger den ett distansnamn på BTN för button och play. Tar pausknappen och kallar den för btn pause Och stoppknappen samma sak. BTN-stop. Sådär, nu har vi då fixat till våra knappar. Vi kan ta och zooma ut ur bilden så vi ser hela våran TV i all sin prakt med sina överdimensionerade knappar. Nu ska vi skriva koden som hanterar det här. Så i actionlagret ser jag till att markera första framen och vi hoppar till våra actions. Vi la in tre stycken knappar så vi behöver naturligtvis eventhanterare för de här knapparna. Vi tar och skriver våra eventhanterare här och de tre knapparna som vi vill ha eventa eventhanterare för är ju eh, först och främst button Play, Add event listener och eh, det vi väntar på är ju såklart en mouse event av typen klick med stora bokstäver. Funktionen som hanterar det här kan vi kalla för Play video. Nästa sak som behöver hanteras är btn pause och eh, vi lägger på en eventlyssnare även på den här. Samma sak. Mouse event.click. Och hanteraren får heta eh, paus video. Slutligen så lägger vi till en för stoppknappen. Bottenstop.ad event listener. Och det vi väntar på är en mouse event av typen Click Funktionen som hanterade det där får heta Stopp video. Sådär, nu har vi gjort eventhanterarna för våra tre knappar och det vi behöver göra är funktionerna för det också. Vi börjar med att göra vår Function Play Video. Function Play Video får in som bekant en event av typen Mouse event. Där har vi den. Den ska inte returnera något, det vill säga den returnerar en void. För att snabba upp processen en aning så kan vi ta och köra lite Ctrl C, Ctrl V på den här funktionen. För det är ju liknande funktioner som ska agera. Paus video. Och stopp video. Alla de tre ska ju hantera videohändelser och de tre är likartade så de kan vi kopiera för att snabba upp det hela lite grann. Så, Play video. Faktum är att det spelar roll om filmen redan spelas upp eller inte. Om vi kommer till sidan och trycker på play-knappen då ska vi börja spela filmen från start så att säga. Däremot om man har tryckt på pausknappen och därefter play-knappen så vill man ju fortsätta att spela. Så vi behöver hålla koll på om filmen är spelande eller inte. Jag löser det där genom att skapa en variabel som jag kallar för Is playing. IsPlaying ska vara av typen boolean och eh, när vi kommer till sidan så ska ju filmen vara pausad så jag säger att IsPlaying är false till att börja med. När vi här nere förresten startade igång spelningen av filmen så tycker jag att vi istället för att börja spela filmen direkt vi kommer till sidan så säger vi att filmen ska direkt börja spelas och däremot och därefter säger vi direkt eh, stream.pause så vi pausar filmen direkt så att videon inte spelas när vi kommer till sidan. Så nu ska vi då hantera den här funktionen för att spela upp och det första vi vill kolla är om vi håller på att spela upp filmen redan för om vi håller på att spela upp filmen, ja då ska vi ju börja från början så att säga. Så so, If is playing. Om vi håller på att spela filmen så ska vi då spela upp den helt enkelt så vi säger stream.play och filmen som vi ska spela upp heter simpsons.flv Om vi däremot kommer till den här sidan och filmen inte är spelande så vill vi ju så att säga resuma filmen så det vi gör då är att vi säger Stream.resume Resume, Resume ser till att fortsätta spelningen. Vad som än händer efter den här funktionen är färdig så kommer filmen att vara spelande. Så vi säger att vår booleska variabel isPlaying nu är sann. isPlaying är lika med true betyder att filmen faktiskt spelas upp just nu. Pausning av filmen då? Ja, Det löser vi genom att säga åt strömmen att pausa. Stream.pause, helt enkelt. Se till att pausa filmen. När vi har pausat filmen så måste vi komma ihåg vår is variabel Så eftersom filmen nu inte spelas upp sätter vi isPlaying till false. Stopp-video. Ja, Det som skiljer stoppvideo ifrån pausvideo är det att när vi stoppar videon så spolar vi tillbaka filmen till början så att säga och sen pausar vi den. Så för att spola tillbaka filmen till början så säger vi stream.seek. Seek undrar vilken offset i filmen vi vill spola till och om vi inte vill om vi vill spola till början av filmen så är det seek 0 vi är ute efter. Så seek 0 betyder spola till början av filmen. Därefter så säger vi åt filmen att pausa sig själv. Och som vanligt behöver vi komma ihåg att hantera vår variabel isPlaying. För nu är ju isPlaying satt till false. Vi spelar inte upp filmen och då är den false. Så det där! Vi gjorde tre stycken knappar och dessa tre knapparna la vi till eventhanterare för. Den krångliga av dem var funktionen Play video som antingen ska börja spela filmen från start eller fortsätta där man senast var. Allt beroende på variabeln is playing, om den är sann eller falsk. Displaying är lika med false, ska det stå där. Vi sparar och provar. Command enter på macen eller control enter på PCn. Vi startar spelaren och vi ser att filmen inte är igång. Och förhoppningsvis när vi trycker på play-knappen ska det ändra sig. Så Vi trycker på play-knappen och filmen börjar spela. Vi trycker på paus-knappen och filmen pausas. Play-knappen igen. Filmen fortsätter. Trycker vi på stopp. Så spolar vi tillbaka filmen till början och därefter pausar den. Så om vi trycker på play-knappen nu så börjar filmen från början igen. Sådär, nu har vi gjort en videospelare. Och videospelaren kan vi placera inuti ett movie -klipp. Vi kan spela och vi kan pausa och vi kan stoppa filmen. Och det var exakt. Det jag var ute efter i den här lilla demon. Tack för mig!